Uppgift nummer tre. Vilket av följande tal är det bästa närmevärdet till, som ni ser här nu? Ringa in ditt svar. Närmevärdet kan ni göra så att det är så enkelt som möjligt att räkna. 148 kan ni skriva 150. Och 0,5 kan ni skriva 0,53 kan ni skriva 0,50. Det betyder att ni har, om ni multiplicerar den här med 2. Det här med 2. Varför då? Därför när man multiplicerar 0,5 med 2 så får vi 1 ju. Så här är 300. Så svaret ska vara 300. Kom ihåg att det är lättast att räkna när det är inte decimaler. Ni kan göra också så här. 150 dividerat med 0,5. Och sen multiplicerar ni med 10. Med 10 där. Därför är det en tiondel. Så har vi 1500 då. Här. 150 gånger 10 är 1500. Dividerat med 5. Sen är 15 dividerat med 5 är 3. Och sen ni har 2 nollor till. Så det kommer ni också till 300. Men jag tycker att den här är lite enklare. Men om ni har inte lärt det här, man kan multiplicera med något annat förutom 10, 100 och 1000. Beror på vad som finns i decimaler då. Så den här är bra också. Men kom ihåg bara att ni måste räkna lite mer. 15 dividerat med 5 blir 300. Okej.